Ja, precis. Ja. Nej, jag bara... det är väl spela hemma i det här spelet som jag spelar, och det såg jag ingen skillnad på, förutom laddtid. Nej, sant. Man kan ladda ner dem extra feature. Jag tyckte det var tacken. Marginal skillnad. Jag har inte gjort det faktiskt. Nej, exakt. När vi kommer på något nytt, när vi kommer på något nytt spel, då kan jag tänka mig att antingen plocka hit den där igen. Men jag var inte alls imponerad av VF, jag tyckte det såg helt konstigt ut. Vilket? Battlefield-demot och köra en lag game. Jag blev helt rädd. Jag älskade alla Battlefield, nästan i alla fall. Nej men... Jag trodde jag plockade upp en bössa, men nu har jag bara med ja, ja. Mina fists! Nu spelar vi med boysen, vet du. Ja. Steppe skjuter på någonting utan att berätta på. Jag var nere i tarmen och dödade. Lägg upp där uppe. Har en XM4. Jag går bort och försöker ta den här bounten här bort. Det är vapen nere i tarmen man kan ta. Nice. Upp. Kommer du upp, Niklas? Get up, stand up. Hela vägen upp eller? Upp. Nu hoppar vi ut utanför. Ja, men jag skulle bara ta bounten. Oh, tack. Lindahl. Jag är inne på det. Ja, Kasser. Jag plockat på mig en Christer. En kille bakom. En nere i matsalen. En kille bakom. Bra. Jag kan inte hitta en till. Nej, en till här. Första våningen. Innanför till vänster. Han pushar mig. Han kommer ut i receptionen. Första våningen. Han står precis åt hörnan. Plata. Jag kan inte hitta. Är ni på första våningen fängelset? Ja, vi är här. Ja, i receptionen. Okej. Nej, framför dig Niklas. Framför dig, den kille. Precis vid receptiondörren. Ja. Två stycken. De är den delen utav receptionen som vänder mot spöken. Fan asså. Bakom, här för mig. Gillar för mig. Är det utanför då? Fan, så mycket konstiga scrapvapen. Nej, jag tror de hoppat in igen. Ja. Laddar om. Han är på kant. Kanske uppe på, ja. Vill ni springa upp eller? Ja. Jag vet inte var... De är utanför! En downad. Ja, två stycken till här. Var? Vad heter det? Stället som du... Ja, fuck, jag är dålig. Han slår ihjäl mig, nu sprang han ut genom en dörr i fängelset där. Bra. En del, nedanför. I korridoren, spring bortåt till fängelset. Mitt korridor. Jag droppar ner på lila. Kan jag snälla få ett vapen? Loadout låter perfekt för mig. Jag har armor box också. Det är någon där nere fortfarande. Det var någon där nere fortfarande. Det är uppe på taket. Ja. Yeah. Jag måste plita. Borta. Här ska jag vänta på aset. Är ni uppe på taket nu? Nej? Nej. Nej, vi är inne i fängelsekomplexet. Ja, det är fortfarande folk här borta. Fan, jag behöver ammo, Jesus. Vad behöver du för någonting? Det är fortfarande folk borta vid receptionen.
Men kill, var han taget typ ovan eller under oss? Den borde vara ovan. Ska vi gå på ta den där snusket då? Ja, vi går på ta. Upp. Ja. Ja. Kommer. Bra, jag flashar mig själv. Ingen annan. Perfekt. Där är jag. Vänster. Han har hoppat ut, va? Han är, ja. Vi springer ner om, eller? Vad gör vi? Okej, vi går upp. Upp, upp. Här är folk. Första, liksom, upp. Där också. Janne. Ja, ah, nej. Där är en till längre fram. Rakt framför honom. Rakt framför. Push, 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 push. Döda. Fint. Bakom oss kanske. Killen kommer igen. Ingen ammo någonstans alltså. Nej, men plates där borta. Ja, jag hittade den. Hålla, bakom. Han är vid muren. Bakt framför. Det är där nu. Ja, ja, nej, alltså. De är två. Jag måste plata, jag har inget. Höger! Pusha! Han... Ja, fuck! En borta. Där är en till vänster också, bakom elskåpet. Vänster sida. En till borta. Bra. Så, slut på dem. Fint. Kommer ner på taket. Inga skott. The fuck is happening? Bakom! Vet inte om det är taket eller trappan. Ja, han är uppe bakom trälllådan. Med blåa. Ta dem. Fint. Följ på skott. Nej! Det var inte ni! Ja, men... Skit! Dog han? Ja. Kom en kille. Ja, han åker bort. Ja. Någon revivade precis. Var det vi? Det är vi revivar. Ah, oh my god, it's a fire! Save. Vi går på andra sidan. Det är så jävla mycket plates nu så det blir... Ja, det blev det nu. Jag ligger en till paypal. Nej, en till. Ja. Poppa inte den. Nej, inte poppa. Inte poppa. Inte poppa, pappa. Kan vi gå och ta och plocka riktiga vapen? Lådat. Kom, ska vi ta lådat. På denna lådat. Men det är svettigt. Så det är lite... Där kommer det. Vad gäller det? Ska vi ta en lådat här borta? Ja, vi har en lådat. Som är nedlagd. Ska vi inte ta lådan som redan ligger? Vi har folk där på andra våningen, rödmarkerat, Niklas. Okej. Där nere också. Jag går och tar vår lådan som redan kommer. Jag har nollskott, jag måste hänga, jag hänger med Linus. Det är folk på taket eller nere i fängelset. De måste kanske vara i fängelset där. Nej! Hilf för bitte. Hamnar du, eller? Ja, föll i marken där. Okej, var är det? Springer in i huset här bredvid. Är alla upp i fängelset igen? Ja, det är gubbar här inne nämligen, på röd. Akta. Vi springer upp igen då. Jag är upp igen. Här är de, Pet. Linus, ja, jag måste hänga med Linus. Han är downad. Det är två stycken. Det var jag som sköt. Två stycken under. Okej. Okay. Hur är det hos dig, Petter? Nej, det är lugnt. Jag bara stängde. Någon har lagt en... De är under, Linus. Jag stannar här uppe och håller taket. Ja. De går mot Nova.
En gubbe död. De är under oss fortfarande. En är under oss, Linus. Jag håller på att kolla. Ja, han är 5 meter från oss. Ja. Han är rakt, rakt. No! Platta taket. Ah, ja. Fan också. Platta taket på Nova. Ja, det är... Jag skjuter fram på stackaren. Downed. Ja, ta en till där. Han bakom luftrumman. Eller så han har krypet undan där. Ja, där kommer en kille och resa honom nu. De är 2 stycken uppe på plattetaket. De är direkt under Stine, så jag vill ju att han kommer upp snart. Ja, jag med. Ah, jag downar honom med flash! Nej, det är väl nice. Jag tog hans kompis. Sweet. Ska vi pusha han här? Ska vi pusha han tillsammans? Ja, vi ska hoppa ni här ni, ska hoppa ni där då. Vi hoppar ni i hålet En som hoppar ut mot Harbor. Där borta är han. Hoppar ni upp på plattan. Han är också där längst ner, Linus. Ja, 2 stycken. Han är där, Linus, rakt ovanför dig. Nej, han dog. Nej, oh! Nej, jag är fuck fel håll. Fängelset, Petter. Under dig, under dig, under dig. Muren. Vid loadout. Vid loadout. Mm. Han är höger. Alltså, den vänster plåt. Ja, borta vid röda stjärnan. Han är ute där, Linus. Mot loadouten. Ja, jag försöker se honom. Ja, han kommer komma nu. Något. Vi måste gå före honom. Crap. Ja, det måste vi. Ja, och de är bakom oss. Bakom oss också. Ja, nu kommer gasen. Nej! En död. Nej, en till! Aj, han ropas mig! Det är inte bakom dig, Linus! Bakom dig, bakom dig! Ja, vi hade ingen gasmask. Vi vann! Snyggt. Bra jobbat, bra jobbat. Jag tror det var Pickla som mördade inom fruktansvärt många där. Jag vill se hur det gick. Jag vet inte, jag restade en del. Jag tror att jag fick ihjäl lika många. Det var en intressant match. Ja. Vi splittade där, det var ganska intressant. Ja. Väldigt splittat. Jag sprang ju, de 2 sista sprang jag sköt utifrån nu. De hade ju ingen aning om att jag kopplade ut. Det är vackert. Ja, det är det bästa. När man kan få det att funka så, då är det ju bättre. Och som vanligt hade jag ingen aning om att det var slut. Det hade inte jag. Nej, jag var jämfört. Jag vet inte om att det var i de inre linjerna. Just han, du träffade med Stavre. Det är en film på den. Ja, det får bli det. För det var ju ett sånt sån jävla Hail Mary-kast liksom. Var det? Ja, jag var inte ens nära. Ja, Pickles där. Och Seppe, oj. Jag grundar.